22 eller 22,19 visar med derivatans definition att funktionen f av x är lika med kx har en derivata som i alla punkter har värdet k. Ja, kan vi väl titta. Så, vi kan göra med x då istället med a. Ja, det går bra också med a. Okej då, derivatans. Så f prim av x då. Här vi tar med a, x. Det betyder att vi har limes av f av x och därmed h, så tar jag med f av x. Och så a byter jag med x allihopa. Det blir därmed h närmar sig 0. Så jag gör mina pluppar här igen. Så har jag f av x först. Det här är kx, va? Kx. Vad är f av x och därmed h? Direkt. K multiplicerar med x och därmed h. Så har jag kx och därmed h. Kh menade jag. Så om jag ska göra min kvoten då. F av x och därmed h. Så tar jag här med f av x dividerat med h. Så får jag kx och därmed kh. Som ni ser här nu kanske. Den här. Subtrahera med kx. Dividerat med h. Så den här blir 0. Så har vi k. H dividerat med h. Så har vi den här blir 1. Så har vi k. Så här är den nu. Limes av k. När h närmar sig 0. Det är fortfarande k. Så f' av x. Det spelar ingen roll. Vilket värde på x. Så har vi hela tiden k, alltså det konstanten som är värdet, derivatan på den. Så det är spelling då, det är k. Därför är det linjär, som ni ser här kanske. Den här är linjär. Linjär funktion. Så det är inte, det är exakt samma k hela vägen.